Ja, nu har jag haft två stycken musikframträdande då på service med Tallbacken och så. Så att, det var trevligt att fick spela här idag, så känner jag det var roligt. Och nu ska jag ut och ta en liten tur innan jag måste hem och greja med lite saker. För jag har några videor då som ligger kvar här sen några dagar, lite andra som, ja, det blir lite grann varje då som, ja, som kommer ligga ute när jag pratar om detta, när den här ligger på min Youtube då. Så då ska jag väl förmodligen redan lagt ut dem då. Så att jag ska ta greja med det lite så då, så på gjort det. Och så tänkte jag, det är lite småpyssel och så här, det är vissa saker ibland som kommer lite det efter då, på grund av dels då så har det varit lite mindre telefoner, och det var någon som tipsade mig om att man går in på Messenger och rensar bort lite grejer då, så det gjorde jag det. Och då var det ju genast mycket, mycket bättre sådär. Så att jag ska åka bortåt här, tänkte jag då, mot Storbrosbacken till här och sen vänster där och lite runt så småvägarna innan jag ska hem en stund då, tänkte jag då. Så att, ha det bäst allihopa, och ni som ser denna videon nu ikväll kanske redan då, så och eller lördag eller söndag, så önskar jag trevlig helg. Så att ha det bäst. Hej hej. Jag glömde säga att det blir väl sista september idag nu då, så att det blir väl första oktober imorgon. Klockan är just då 15:20 här nu då. Så att det är dags för en ny månad igen här då, så att ha det bra. Ja, då har vi då den sista september här då idag, så att det är nu på kvällen här, så att jag passar på att komma ut till lite vänner. Jag har varit och spelat idag då, två musikframträdanden, och sen ja, få lite vända då, men då ja, då ja, jag fast att det sen, så att det var till Nelly som har varit idag, så att jag får hem sen då, så att jag var tvungen att fixa i ordning med videorna sen då, så att jag fick ut dem där då, så att jag har några stycken kvar nu bara som jag ska ta skicka ut då, så att jag blir jag snart uppe i 900 tror jag där, så att men det är ingen tävling där som gör mest videos där, så att det finns ju de som har bra många tusen videos, så att jag tävlar inte någon eller så där, utan jag tycker bara kul det där, så att hoppas att det roar någon eller några eller flera, så att det är roligt att hitta på liksom sådär, dela med mig lite musik och lite så olika vyer och sådär, som nu när jag sitter här då vid det blå huset här då, Hagströmshuset, så att det är kul att, så att jag ska ta en vända. Det känns att det är lite kyla på kvällen nu, det känns att det nyper lite och fingrarna bara så stilla, så att jag ska passa på att ta en liten vända, tänkte jag då, kul att komma upp lite så, så att vi får se vad det är för temperatur och så i ett ögonblick. 7 plusgrader är det ikväll,
raggarbil ute och åker. Så att jag har 7 plusgrader, så att det är lite svalare nu då, så att det går väl mot, ja, såklart vi är snart in i oktober då, får de med, ja, i natt så slår ju klockslaget över då, så blir det 2022:10:01 klockan har slått 00:01 första sekunden över där då, digital siffran så här. Men i alla fall så att, nej, men nu ska jag ut och åka lite grann. Jag ser att det är några som jag besöker bion där, och det verkar ju trevligt, så att det är lite olika filmer, så att det är någon film som är på gång där också då, kanske om det är nästa vecka eller vad det är, men jag kommer inte ihåg vad den som går nu då. Men ha det bäst. Ha det bra. Hej, hej. Ja, nu ska vi se. Jag har sett det lite dimmigt här kväll. Jag vet inte om det. Gissar man också om man gör så här. Ja, det är, man ser så här att det är lite kanske. Här borta är mer där. Ja, det är lite kyligt på kvällen nu kanske. Typ när man ser stjärnan upp här. Först ska man se någonting. Glimmar väl lite grann när den stock upp där. Oh, där man ser. Nu ser jag skärmen anglimma till. Där är den där som lyser lite starkare då. Där borta det. Jag tror, undrar om det, ja, det är någon planet då, säkert. Där ser jag så här. Det var en bra kväll ikväll då. Man ser några glimta av stjärnorna och sådär. Åh, jag får tappa igen nu. Där ser jag. Han lyser bra den här lampan, en sån här batteridriven sån som lyser bra den där, just där då. Bra sken i den. Den lyser upp vägen bra sådär. Jag ska ta en ting på Ica, en snabbis bara. Det var kul att fick skänka bort lite pant igen. Två stycken som ville kunna handla lite smått och gott. Jag brukar jättegärna skänka bort lite så sätt. Bara ha den där träslevpinnen med mig, så att det var en burk som jag hade hittat och som var lite som var liksom väckad på mitten så där, om man säger så, liksom, så att den var inte riktigt plats, men jag lyckades knöla ut den där då, så det gick ju, jag skulle gå och panta den också då, så att ja, det känns lite senare på. Om nu ska ta och åka hemåt där, tror jag. Det är lite kallt ute och åka, jag vet inte. Sen man ska ta en vända på den här vägen som går där framför. Där åt det hållet sådär. Så att det. Ha det bäst. Var är de? Då tänkte jag att det skulle vara dags att åka in i dimman. Där kan det vara kul att se. Sen det. Det är lite dimmigt där, så jag vet inte. Det var så kul att se om det. Och det blir någon sån där. Ska släcka den nu. Sådär. Så det blir några. Det blir några ljusfenomen idag då. Dimmigt just där bara.
jag vet inte om det, det var kul att se om det blev någonting där. Den lilla körde igenom dimman där. Den var lite fuktigt att jag kanske, jag vet inte. Så att det, ja men då ska jag se att himlen är väl lite. Då blir det nog kallt ikväll säkert. Så att det, åh, jag känner kallt om händerna nu. Så nu tror jag att jag ska få hem. Klockan är väl klockan är 20:17 här nu då. Det var väl som 17. Det är fredag 30 september här då. Och kylen står, det är 92 grader procent, eller 92% kvar i batteriet. Så att det blir kul att, ja, få hem nu och värma lite grann och göra lite annat. Jag börjar nypa om fingrarna nu, man väntar inte så där jättetjocka så där, så att det är dags att få hem och så att. Men jag säger som alltid då, ha det bästa allihop och varje dag med att ta på själva. Och ni som ser den här videon nu här nu 30, 1 och 2 oktober så passa på att säga trevlig helg. Så att ha det bra. Hej hej. Ja, då avslutar jag kvällens lilla runda med den här vind och mot anvägen där då. Gick jag väl upp ett tag till då, som sagt var det var nästan 40, ungefär 40 minuter till kanske då innan det stänger för kvällen. Så att jag tycker den är så trevlig den här vinden och avslutar med sig och ser mot handvägen sådär. Så att jag vill säga då, ha det bäst.